För det är otroligt vackert. Ja, jag vet. Det är helt enormt. Det är helt magiskt. Monument Valley och hela... Ja, det är helt magiskt. Ja, jag älskar det alltså. Det är... ja, men, och då hade man ju... Då är det väl så här att man hade ju... Det hade ju varit kul att hitta en riktig skallrom där, men å andra sidan så... När man är ute i öknen och hittar en skallrom, då vill man inte ligga på knä med en kamera. Du skulle vara ute på nätterna, mellan, det tog årstiden, mellan 9 och 3:30. Det är att jag kommer att lägga henne ut i öknen digitalt. Och anledningen till att jag vill ha henne på en vit bakgrund så här, det är att jag flyttar över skuggorna som vi ser här på under henne då. Så att det verkligen ser verkligt ut då. Nu ställer jag skärpan först på huvudet, sen på kroppen, sen på skallran. Kan jag retuschera ihop det sen så jag får en helt skarp bild på henne över hela då? Nu ska vi åka från, nu har vi varit i Los Angeles här i några dagar och förberett lite, hälsat på lite familj och jag har pratat en del och sådär. Men nu är det dags att göra det vi egentligen är för, nu ska vi ut i öken. Och vi börjar att åka mot Vegas och så ska vi stanna i en liten, litet ställe som heter, vad heter det nu, ska vi se här. Barstow ska vi åka till och där så finns det en spökstad som heter Calico som inte är så här kanske superhäftig. Vi får väl se lite sådär. Sen därifrån så ska vi gena genom öknen här, genom Mojave-reservatet. Jag vet inte hur man uttalar Mojave eller vad det är. Och där finns det något som heter Devil's Playground som är en rätt sjuk saltöken sådär med ett obehagligt tydligen och jag ser lite bilder där. Det är väl planen, får se hur långt vi kommer ikväll. Jag har precis kollat extra däcket och det finns extra hjul i bilen. Jag trodde inte det fanns det, det hade varit lite jobbigt. Så nu är det bara att köpa lite vatten, extra vatten så vi klarar oss om vi kör fast. Och så. I went down in Death Valley and other tombstones and dry bones.
went down in Death Valley. Nothing but tombstones and dry bones. That's where poor me'll be, Lord, when I'm dead and gone. Now if I should die, I should die before my time. Baby, if I should die, I should die before my time. I want you to bear my body down by that Frisco line. Now bear me, mama, low down in the sand. Ah, bear me, mama, low down in the sand. Now bear me, mama, why won't bother your next old man? Ah, bye-bye, baby, I'll say goodbye. Ah, bye-bye, baby, I'll say goodbye. Jag fick en Instamatic-kamera, eller jag vet inte om det var mina föräldrars kamera eller vems kamera det var riktigt, men jag minns en gång när jag tog med mig, jag fick ta med mig en kamera till skolan, en Instamatic med en förpackning blixtar. De var lösa blixtarna som man kunde sätta på kameran, och varje gång man drog fram filmen så snurrade de en fjärdedels varv. Jag kommer ihåg att de var i plast, mjukplast, man kunde klämma på dem lite, de var inte så hårda liksom. Och jag vet att det var väldiga restriktioner med att man inte fick pilla isär om det, för de innehöll silver, kvicksilver eller vad det var. Det var morsan och farsan jäkligt noggranna med. Men så fick jag med den här kameran till skolan en dag. Och sen så, jag minns när jag tog min första rulle ute på skolgården. Jag fotograferade mina klasskamrater när de sprang på skolgården. Frida, den snygga tjejen i klassen, som alla, inklusive jag, var jättekära i. Så plåtade jag henne. Så lyckades jag få en bild på henne när hon sprang i farten, när hon var fryst och allt annat i bakgrunden var i oskärpa. Och sen var jag helt såld på det där. Och det är klart att jag har inte fotat varje minut sedan dess. Där. Jag var inte så gammal då, vad var jag då? 7-8 år. Liksom. Men så hade jag min morfar, när han dog så fick jag ärva hans framkallningsutrustning, så jag stod i tvättstugan hemma på Ingarö och framkallade mina bilder och ja, såg bilderna växa fram i mörkrummet. Det har varit en enkelriktad resa igen, verkligen. Jag har vetat hela tiden att det är det här jag ska hålla på med. Sen har det alltid varit massa annat, jag har tecknat och målat och så där. Så det var väl det egentligen nu på senare tid som det har blivit, som allting har, det är som att det har varit flera vägar i samma riktning, med liksom fotografi och teckning och sen nu så har allting, tack vare, ja, mycket tack vare Photoshop och så, gått ihop till en och samma motorväg i full fart i en riktning då.